Eddie! Vad håller du på med? Vad ser du ut som? Han var alltid så jävla hård mot mig! Du feta jävla äckliga skit! Du gör mig sjuk! Fet röv! Du är inget en överbliven hud! Du är så ful att inte ens din mamma älskar dig! Men kanske hade han rätt. Kanske är inget annat än en fet jävla liten äcklig skithög. Men vet du vad? Det spelar ingen roll om man är smart, dum, ful, vacker. Det är samma sak när du är död! Och ett lik kan inte skratta. Från och med nu, om någon gör sig när på mig, så dödar de! Bara så där. Eddie, har du blivit knäpp? Jag visste det. Du också. Du är precis som Don James. Du, jag menade inget illa. Struntsam, jag förstår. Du har skrattat åt mig hela tiden, har du inte? Ända sedan vi först möttes. Jag ska döda dig, James!